där, gå och hämta vapnet. Plocka upp den. Oh! Nej! Gå, nej. Där ja. Skicka kan jag inte göra det här nu? Jo, det kan du. Det är alltid på center storage, det är lugnt. Den är direkt där, så att kör bara. Tryck bara. Ja, fortsätt, fortsätt. Det borde räcka nu, va? Nej, det är jättetungt svärd. Nu då? Ja. Oh! Använd sen, det där vapnet. Hur fan, vilket är det då? Den? Dragon Bone! Ja. Ja, det är skitsamma. Confirm. Ja. Och sen då? Tryck på trekant. Så, spring på rakt fram till dig. Jag springer! Ja, du ska inte rulla! Ja, men jag springer! Nej, okej. Okay, då får du backa. Backa, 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 backa! Vad är backa? Vänster, vänster. Gå in där i hörnet. Göm dig ett tag. Är det där det bästa du kan göra på slavig grejer i så fall? Oh my god! Jag springer! Gå in i menyn, gå in i menyn! Åh gud, jag dör! Gå in i menyn då! Ja? Ja? Oj, 119 i skit. Oh my god! Kolla i menyn så tar du av dig byxorna. Ja, så tar du, ta av dig bröstkorgen och... Åh, oh, gud, jag dör! Åh, oh, ja, nu! Kan du springa nu då? Testa nu! Ja! Kom igen, så blir det här typ one-shotad om du blir träffad av honom. Men du ska till höger nu. Och det kommer vara rubble i vägen. Men med det här svärdet får du bort en jättesvar. Det är vad du ska göra. Du ska... ta dig till höger här bland.